Oj, oj, oj. Oh, I wanna kiss you, but your lips are venomous poison. Det var lite skumt. Kan du bara sjunga lite mer om pappas poison? Oj. Nej, men du var ju ett riktigt fan av poison och... Så du tycker inte om Alice Poison, du gillar bara. Nej, vad gör ni? Ta era händer ifrån mitt poison. Här har du ditt poison. Nej, du kommer att bädda. Nej. Ja, fin mig Frankenstein. Ja, så ni äter upp andras poison. Va? Här är det bädda. Nej. Är mitt bak av mitt poison. Jag kommer filma Frankenstein. Oh, här är fina i Frankenstein och sedan Holy Woman Bleed. Men nu kommer det med Behind the Mask. Vad var det du lyssnade på nu? Ja, men det var ju långer med Alice Cooper. Nej, men nu har jag tröttnat på era låtar med Alice Cooper. Här har vi Alice Cooper. Hjälp mig! Mitt poison! Hjälp mig! Hjälp mig med mitt poison. Om jag inte har någon poison så har du inget poison. Mitt poison. Hjälp. Mitt poison. Det är Alice Cooper. Alice Cooper. Alice Cooper. No. Är det poison? Det kanske var fint när jag trodde. Men det är poison. Alice Cooper. Var är mitt poison? Poison. Poison. Vad har hänt? Var är mitt poison? De tyckte om mitt bädd om ni. De sa bädd om nej. Only woman bleed. Och sen var ingen med poison. Poison, poison. Var är ditt poison? Men jag säger ju det. De andra är inte upp mitt poison. Men det kan med poison. Åh, men nu kanske de inte mer lyssnar mer på Shaggington.